It's not just some funky steps. It has a name, it has a history. Solnahallen 3-5 februari. Street Storm! Årets street dance festival. Dansshower i världsklass från USA, Japan och Frankrike. Se de bästa danserna i Skandinavien inom breakdance, locking, popping, house. Det är som en spiritual feeling, tror jag. Spiritual place. Fick frågan från en kille som heter Bruce, som managerade en tävling som heter Just the Boot, om jag var intresserad av att göra en deltävling i Sverige. I grunden finns hjärtslaget, kärleken till rytmen, viljan att improvisera till rytmen, on the beat. Hur hittar dansarna dit? Självkänslan jag vill åt. So that it's true and there's nothing fake about it. Let's all come back for more because we are dancing soldiers in a peaceful war. Nej, men jag ville ge dem något jag inte har fått. Så enkelt. Show the DJ player song. Watch it choose up, put a player on. Alla är välkomna så länge de sköter sig och inga vapen.